att många påverkar utvecklingen inom sport. Men så är det inte. Bobby Jones gjorde det. Han var amatör från Amerika och vann många stora mästerskap, särskilt US Open och British Open flera gånger. Och Jones fortsatte där Vardon slutat. Det här skedde på 1930-talet. För när han slutade spela golf själv så gjorde han instruktionsfilmer. Och allt han skrev om golfsvingen svaldes av alla för han var ju så oerhört framgångsrik. Men tekniken var Vardons. En rotation runt sin egen axel. Han vred upp axlarna 90 grader, öppnade dörren och stängde den sen i nedsvingen. Och så upprepade han rörelsen utan att anstränga sig i ett behagfullt tempo. Om du tar tillbaks klubban som du gör, eller lyfter upp den som du gör. Just det.